Hej på er! Välkomna till den här dagen. Idag har vi inte ett fokus utan faktiskt två fokus som vi ska kika på. Dagens föreläsning kommer att handla om att vi dels ska titta på ett litet annat sätt att tillverka spellogik på. Vi har ju hittills gjort på det sättet att om man till exempel skjuter någonting och ska få en poäng så att säga, så har vi som spelare räknat upp vår poäng, eller vi som spelare har sagt till textfältet där uppe att säga score är 2 eller någonting sånt där. Det är inte rätt sätt att göra det på, det är inte vackert alls till och med att göra på det sättet. Det vi vill ha är en game controller, det vill säga att vi lägger allt vad spellogik heter i en modul för sig. Och den här modulen, normalt sett ett tomt spelobjekt som vi lägger ett skript på, det här spelobjektet får då vara våran game controller, och det är game controllern som löser allting. Vi ber game controllern att ge oss en poäng, vi säger till game controllern att spåna nya fiender eller vad det nu kan vara för någonting. Vi använder i alla fall en game controller för att hantera logiken i spelet så att säga. Det är den ena grejen som vi ska gå igenom. Den andra grejen som vi ska fokusera på idag är någonting som heter partikelsystemet. I Unity har vi någonting som heter partikelsystemet, och partikelsystemet är en en komponent precis som vilken som helst, och det partikelsystemet gör är att vi har någon position, och från den här positionen så kommer det ut partiklar. De här partiklarna kan vi sedan greja med hur mycket som helst. Den här komponenten partikelsystemet innehåller i sin tur en mängd olika moduler som de heter. De här modulerna är små grejer där vi kan sätta in någonting. Till exempel, hur ska formen vara på den här som sprutar ut partiklarna? Om vi har en punkt som sprutar ut partiklar, ska den spruta ut partiklar i form av en kon i sådana fall? Vilken vinkel vill vi ha på konen? Ska det vara en sfärisk boll som vi sprider artiklar eller partiklar åt alla håll? Eller hur vill vi ha det där? Det som sprutar ur partikelsystemet, kan det vara bilder av olika slag? Eller vad är det för någonting som vi vill skjuta iväg i frågor? Vårt partikelsystem. Vi kommer att börja med att titta på ett exempel där vi ska skjuta lite bollar. Vi kommer att lägga på ett partikeleffekt på det där. En partikeleffekt i form av en explosion. När vi skjuter på en boll så exploderar den. Vi kommer även att bygga ett par egna partikelsystem. Vi kommer att bygga en fackla som brinner, och vi kommer att bygga en bomb som exploderar. Vi kommer att titta lite grann på hur partikelsystemet i Unity fungerar. Shurinken heter förresten partikelsystemet som jag använder nu för tiden. Det kommer det att handla om idag, men vi ska börja med att titta på hur vi kan göra ett spel. Vi tittade ju tidigare på hur vi gjorde ett spel och sköt ner saker och ting med hjälp av en line renderer. Vi tar det där ett steg vidare. Nu ska vi skjuta skott. De här skotten som vi skjuter är i sig egentligen små capsules. Det är små capsules som vi lägger på en rigid body på. Den här rigid body blir en fysikalisk pryl, och det vi gör är att till den här rigid body, när den här rigid body existerar, då ger vi den en knuff så att den åker framåt så att säga. Vi kommer att skapa nya game-objekt, så det gör vi med hjälp av ordet instantiate. Men som ni märker har vi mycket kul att hitta på idag, så lycka till, så har ni en lärorik dag hoppas jag. Tack!